Me recojo eta a vort pi elikamed tol qr forti. Servi zeta elikamed negativ tol vienum 2 plus minus rutenur. Pekje formulan den där jag. Tol vienum 2 upphöjt till 2 subtraherar med 40. Så får vi negativ 6 plus minus roten ur 36 minus 40. Så negativ 6 plus minus roten ur negativ 4. Så har vi negativ 6 plus minus roten ur 4 multiplicerar med negativ 1. Så har vi negativ 6 plus minus roten ur 4 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har vi negativ 6 plus minus 2. Så vårt zeta 1 är lika med negativ 6 minus 2i. Zeta 2 är lika med negativ 6 plus 2i. B. Om vi dividerar allt med 3 så får vi zeta upphöjt till 2. Så tar jag med zeta. Adderar med 19,5 dividerat med 3. 6,5. Är lika med 0. Så har vi pi är lika med negativ 1. Q är 6,5. Så får vi zeta är lika med negativ 1 genom 2 plus minus roten ur en halv. Negativ där. Upphöjt till 2. Subtraherar med 6,5. Så har vi en halv plus minus roten ur en fjärdedel. Subtraherar med 6,5. Om vi förlänger det med 4. Med 4. Det blir en halv plus minus roten ur en minus. Vad blir det? 26 genom 4. Så har vi en halv plus minus roten ur 25 genom 4. Negativ är det. Så har vi en halv plus minus roten ur 25 fjärdedelar multiplicerar med negativ 1. Har vi en halv plus minus roten ur 25 genom 4 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har vi en halv plus minus 5 halv i. Så vårt zeta 1 är en minus en halv minus 5 i. Halv, eller man kan skriva så här, 1 minus 5i genom 2. Och zeta 2 är ju 1 plus 5i genom 2. De är konjugata hela tiden. Den där, ser ni att det finns plus där och sen minus där. Så hoppas att ni har sett det innan. Vi har plus där, vi har minus där. Att de är konjugata hela tiden.